sono l'obiettivo. Det brukar fungera dåligt, det här gammalt hus, tjocka stenväggar och sådär, så att det är lite... Särskilt viktigt att du har koll. Vi får hoppas det. Ja. Thank you.
Där. Jag tittar ju bakom. Ja, men det går ju där. Det är lite förvirrande. Och sen är det bara att trycka på den pilen. Chop, chop, chop. Ja, det bara, men inte den. Nej, nej. För det, den är lite seg så då blir jaha, det så att det är bättre. Jag trycker bara den. Den. Och skulle den. Du... Thank you.
så att man liksom inte kan komma in. Så har alla börjat hitta sina platser. Så ber jag för att hälsa välkomna till det här öppna seminariet som handlar om uppföljning av delar av den svenska friluftspolitiken. Jag heter Christer Nylander och är ordförande i kulturutskottet. Jag ska bara säga några ord först. Vi är ju i Sveriges riksdag, en kammarsal, och det är viktigt att påminna sig om att riksdagen har flera olika funktioner. Regeringen ska ha sitt stöd i parlamentet, vi granskar vad regeringen gör. Men det är också så att vi under senare år har ägnat allt mer tid åt att också fördjupa oss i vissa politiska ämnesområden. De olika utskotten väljer ut vilka områden man vill studera just nu, och sen så använder man ganska lång tid till att ordentligt gå på djupet på de frågorna. December 2020 satte vi igång ett arbete i kulturutskottet kring friluftspolitiken. Ett bra val visade sig, dels för att det gav mycket intressant kunskap, mycket bra slutsatser tycker jag, men också att det blev ju väldigt aktuellt under den tiden som vi sysslade med vår utvärdering, så var ju friluftspolitiken och friluften väldigt viktig för människor och också väldigt omdiskuterad och uppmärksammad. Så att det blev en väldigt bra rapport och väldigt bra arbete, och vi ska nu ägna lite tid för den här en och en halv timme framöver till att diskutera slutsatserna och innehållet i den där rapporten. Upplägget är sådant att vi har först en presentation av innehållet i rapporten, och därefter har vi några inlägg från olika intressenter, och så avslutar vi sen med en frågestund från klockan 9. Och seminariet kommer också till att sändas live på riksdagens webb under den här perioden, så jag önskar också er välkomna som följer det på distans. Men först av allt så skulle jag vilja bjuda upp den som har lett arbetet med detta. Arbetet har varit mycket intensivt och väldigt skickligt lett av en ordförande som också sitter i riksdagens kulturutskott, som heter Ann-Britt Åsebo. Så jag lämnar ordet över till dig, Ann-Britt. Varsågod. Tack så mycket, Christer, och varmt välkomna ska ni alla vara till det här en och en halv timmen som ordföranden Christer sa att vi ska syssla åt frågor kring friluftspolitiken. Och jag har förmånen att leda den här utvärderingsgruppen som då har varit tillsatt för att titta på hur det ser ut och vad har vi gjort för iakttagelser och hur kan vi förbättra eller hur kan vi förändra och vad har vi för lärdomar att ta med oss i framtiden. Och till vår hjälp så har vi haft, eller den som har gjort arbetet snarare, är ju riksdagens utrednings- och forskningssekretariat med Joakim Skotheim som ledare för det här, och det är ett alldeles förträffligt jobb som är gjort, och jag vet att många av er som finns både här i salen och kanske där ute på i den digitala världen som har varit delaktiga i någon av de här enkäterna som finns i det här materialet. Stort tack till riksdagens utredare. Men det här har alltså varit en parlamentariskt tillsatt grupp som har tittat på de här frågorna, och vad som har varit roligt ur den här gruppens syfte och inledning och det arbete vi har gjort är att vi har varit så väldigt samstämmiga i de iakttagelser som vi har kommit fram till. Och det är de som jag ska redogöra lite grann för. Jag ska ta lite grann kring bakgrunden, men framförallt redogöra för de iakttagelser så att vi kan se in i framtiden lite grann vad vi kan göra. För att alla ska ha en bas så är ju det här de 10 målen för friluftsliv som kom i en proposition 2010. De här tror jag för väldigt många är välkända. Jag har gjort några av de här i röd, för er som kan se de här olika färgerna, rödmarkerade, och jag kommer tillbaka till varför det är just de som är rödmarkerade. Men bakgrunden är då alltså att vi vill följa upp de mål som har varit utställda av Naturvårdsverket som från 2015 och 2019. Man har under den här perioden gjort ett antal enkätundersökningar för att se hur svenskarnas friluftsvanor har förändrats och eller
helt enkelt dokumenterat hur de är. 2007, 2014 och 2018 har det tidigare gjorts undersökningar. Men som ordförande Christer Nylander sa, så var det så att riksdagens kulturutskott då beslutade våren 2021 att vi skulle göra en utvärdering, en uppföljning utav målen, och att vi också hade en förstudie kring de här målen som vi tog del utav. Och utifrån det så kom vi då att komma fram till att det var just de här fyra målen, de rödmarkerade fyra målen, det var de målen som vi skulle följa upp. Och varför valde vi just de där? Ja, kanske för att de var väl definierade, att vi kunde mäta dem på något vis. För det har faktiskt varit det svåra i den här utvärderingen, att kunna mäta mål. Och för oss som sysslar, för er som är forskare och sysslar med utredningar, så vill man ju gärna ha någonting att mäta mot. Inte diffusa och ibland kanske från politikens håll lite diffusa framställningar, utan det är viktigt att man har någon bas att gå ifrån. Men det här var några av de frågeställningar då som vi tittade på i den här gruppen. Friluftspolitiken och hur den har uppfattats av er många aktörer som då som sagt har varit med i den här uppföljningen. Vad har hänt bland befolkningen, och speciellt vill vi också titta på vad har hänt under pandemin med våra friluftsvanor. De olika organisationernas del och roll i det här, men också kommuner och kommunerna och länsstyrelsernas roll i den här politiken och att följa upp de här målen. Och framförallt det som ligger mig väldigt varmt om hjärtat från min gamla profession är naturligtvis att se hur ett rikt friluftsliv kan främjas i skolan. Och där har vi en hel del synpunkter, visar sig från den här gruppen som tittade på. Men jag kommer tillbaka till det. Vi genomförde det här genom dokument och statistik. Vi gjorde enkäter ut till 21 000 personer som var med och svarade på den här enkäten. Det var en svarsfrekvens på 31%, och det får anses ändå ganska så bra i sådana här sammanhang. Att man ska få med uppemot 80% idag tror jag är ganska omöjligt. Men 31% ger oss i alla fall en bild av hur det ser ut. Och vi hade också frågeställningar ute i kommunerna och länsstyrelserna, och sen har vi också djupundersökt genom möten och intervjuer med ett antal både organisationer och personer. Men vad blev då det är det här som är roligt ur ett politiskt sammanhang. Vad blev det utav det här? Vad såg vi, och vad ville vi särskilt framhålla utav de här eller att göra iakttagelser och bedömningar utifrån det här materialet? Och här är då de som vi har, och de finns ju också dokumenterade allt i det här, och det här är ju den skriften, tror jag, och hoppas att vi kan ha nytta av när vi formar framtidens friluftsliv. Men det är klart att de friluftspolitiska målen är viktiga, och att det här, vi har haft ett starkt stöd, och det finns ett starkt stöd bland svenska myndigheter och friluftsorganisationer kring de här målen. Kommunerna spelar en nyckelroll. Det är ju väldigt mycket av friluftslivet och det öppna friluftslivet som sker tätortsnära, och där kommunerna har en viktig roll att se till att man har de här områdena som är tillgängliga för oss att vara ute i friluftslivet. Och att Sveriges kommuner och landsting också har en viktig roll, en sammanhållande roll kring det här. Men det framförallt som vi punkterar, som vi tyckte att det här måste vi se över, eller politiken måste se över de här målen. Man kan inte ha otydliga mål, man måste ha precisa mål, och man behöver se över att man kan ha mätbara mål också. Vi såg också att det saknades en basnivå från vilken man ska utgå när man ska följa upp målen. Och det här är ju viktigt, för att kunna följa upp någonting så måste man ha någonting att utgå ifrån. Att vissa av de här målen inte är tidsatta,
Och att det då blev svårt att följa upp det, men vi behöver kanske också fler bedömningsgrunder för att se hur målen kan bli uppföljningsbara. Vi kom också fram till att det är för sällan som man mäter de här målen. Och där har ju nu faktiskt regeringen tagit det här till sig redan nu. Så att det här har vi sagt att det här är ju väldigt bra att vi gör det här vartannat år. Man behöver ha ett tätare uppföljning om man nu ska kunna se till att vi följer upp de här och att vi kan ska göra någonting åt det. Vart fjärde år har varit för sällan. Och som sagt, statistiken, det här jag pratade om, den här basnivån. Statistiken är nödvändig för att man ska med säkerhet kunna uttala sig om målen och hur de utvecklas över tid. Och här har vi också gett ett förslag till regeringen som uppgift att initiera ett utvecklingsarbete kring det här med statistiken. Vi fann också att det fanns en brist på dialog mellan Naturvårdsverket och regeringen om att etablera den här nollmätningen, som vi sa, mot vilken målen kan följas upp. Vi såg också att man kanske behöver vara tydligare gentemot myndigheterna med styrningen som kan förbättras. Det vill säga att man skriver regleringsbrev eller andra tillämpningsregler och gör dem tydliga så att man kan följa upp de här. Och speciellt så, jag kommer tillbaka till det här lite grann kring skolan och Naturvårdsverket, för där märkte vi att det fanns ett glapp och där det här behöver förbättras. Så det är tydligare instruktioner till myndigheter. Men svenska folkets friluftsvanor, vi är ju många som tycker om att vara ute och lufsa i skogen, som jag säger. Det är inte alla som är de där entusiasterna som är ute i ur och skur, men många av oss tycker om att vara ute och röra på oss. Och speciellt, jag kommer tillbaka till det också, i pandemins tider. Och den här enkätundersökningen då, som har gått ut till svenskarna, visar ju att som helhet så har vi ändå, trots att det har varit pandemin den här tiden, vi har förändrat ganska lite av det här. Så här finns säkert ett förbättringsarbete att göra kring det här. Vi har börjat röra oss mera, men det finns ett förbättringsarbete. Pandemin har varit positiv ur den här synvinkeln, att vi inte kunde umgås inomhus, utan det var lättare att vara ute. Och jag ser ju mitt hemlän Dalarna under pandemin, så var det ju faktiskt kö för att gå upp på fjällen där. Så att det liksom är, visst har vi varit ute under pandemin. Men det är också viktigt med det här enkla friluftslivet. Det här som bara vistas i skog och mark. Trädgårdsarbete är ju också en form av friluftsliv egentligen. Vi som tycker om att påta jorden. Det här är ju inte någonting som vi ska säga att det här är inte ett friluftsliv. För det är det ju verkligen. Vi är ju ute och vi rör på oss. Vi tittade på det här lite grann med försämrad tillgänglighet. Och vi upplever ändå att, eller svenskarna upplever att det har varit pandemin och restriktionerna har naturligtvis inkräktat på hur man har tagit sig ut och var man har tagit sig ut. Och då som sagt, vad som jag sa, populära besöksmål har besökts av väldigt många istället. Och det har då vållat problem för både kommunerna när det gäller att liksom, det har varit parkeringsplatser som inte har funnits i anslutning till de här friluftsplatserna, och nedskräpningen har ju också varit. Så det här har varit, under pandemins tid så blev det en ökad förvaltningskostnad för kommunerna, det här att vi var ute så mycket. Men vi är väldigt stolta i Sverige över att vi har allemansrätten, och det här ska vi vara stolta över att vi har den här, och att den bedöms av oss svenskar vara väldigt, väldigt viktig. Vi kom ju fram till att den tätortsnära naturen är viktig och var speciellt viktig under pandemitiden. Att nästan 2/3 uppger att de har besökt framförallt naturområden i sitt omedelbara närområde. Och ändå att vi har ändrat våra friluftsvanor under pandemin. Glädjande är ju faktiskt att 2/3 av de som har svarat på enkäten har sagt också att de här nya vanorna som de fick under pandemin, de kommer man att fortsätta med nu när restriktionerna har hävts.
Så att det är roligt att vi är ute, men exploateringen som sagt kan medföra också negativa konsekvenser när vi är ute många i samma områden. Så att, som sagt, kommunernas kostnader har ökat i samband med att vi har varit ute väldigt nära våra hemområden och att det kostar att städa upp efter oss helt ute. Så här får vi förbättra oss lite grann och ta med oss skräpet hem också, inte skräpa ner så mycket. Så att kostnader har ökat. Men ändå så var friluftslivet en väldigt viktig del under pandemin. Och vi kan ju se också, det tror jag att ni som sitter här inne, att era organisationer, vissa av dem har ökat medlemsantalet under den här pandemitiden. Och det är ju oerhört glädjande. Men också att det naturligtvis medför att det blev en viss negativ påverk, ekonomisk påverkan för friluftsorganisationerna. Men där kom ju en del i, kom ju att förstärkas genom de medel som regeringen gav ut i samband med pandemin som stöd. Jag vill avslutningsvis ta några ord om åtgärder som behövs för ett bättre friluftsliv i skolan. För här sa vi att det här är viktigt. Och det är viktigt att vi har alltså Naturvårdsverket som värnar om naturen, som har fått de uppdrag att arbeta med de här målen kring de här politiska målen. Men att skolmyndigheterna behöver ta ett större del av det här. Vi var lite rädda i vår uppföljningsgrupp att de nya kursplaner som träder i kraft i höst, att de skulle försvaga undervisningen i till exempel allemansrätten i skolornas ämne idrott och hälsa. Och här ville vi då också definitivt ge en rekommendation att både de här frågorna följs upp, men också att det blir tydligare reglerings- och tillsyns- eller instruktioner till respektive myndighet, så att vi kan. Vi vill ju ha det här engagemanget bland barn och unga, och då måste man börja i tid med det här. Så att det här, och jag vet att man, det här är någonting som har legat väldigt varmt om hjärtat på både hos er som har varit med i de här olika undersökningarna, och också att man vill förbättra det här. Vi behöver bättre, som sagt, regleringsbrev och instruktioner. Men allra slutligen så vill vi ändå säga ifrån gruppen att vi uppfattar att uppföljningen som svensk utav statsbidragen som vi har till det här politikområdet är väl organiserad genom svenskt friluftsliv, och att man fördelar statsbidraget på ett rättvist sätt, och att man också satsar på de grupper som verkligen behöver lite extra kring det här, som är underrepresenterade i friluftslivet. Så det är våra slutsatser ifrån den här utvärderingen. Och med det så lämnar jag över och tackar för att jag fick förtroendet för den här gruppen, och tackar också för gruppens vägnar för att vi fick arbeta med de här frågorna, och lämnar över till er som ska fortsätta att se till att vi har ett rikt friluftsliv runt omkring oss. Tack så mycket. Som är ordförande i Svenskt Friluftsliv. Varsågod. Repeat-tangenten till höger där. Tack. Tack för ett gediget arbete med den här uppföljningen. Det vill jag verkligen säga. Det är ju ett fantastiskt jobb ni har gjort. Och tack för att vi från Svenskt Friluftsliv får vara med på det här seminariet. Jag heter Susanne Mårup och är ordförande för Svenskt Friluftsliv.
Jag är också orienterare och arbetar som förbundschef för en av våra medlemsorganisationer, Orienteringsförbundet. Med mig idag har jag också Josefin Årman som är ny generalsekreterare för Svenskt Friluftsliv. Vi arbetar för att skapa de bästa förutsättningarna för friluftsliv i Sverige. Vi är talesperson för friluftslivet och representerar 27 medlemsorganisationer, ideella friluftsorganisationer, som totalt har 1,6 miljoner medlemskap. Och här ser ni, ska vi se, så. Här ser ni våra 27 medlemsorganisationer. De är olika stora och har väldigt olika verksamheter, men alla är beroende av allemansrätten, antingen i skog eller på vatten. Vi har flera organisationer som har visat sitt intresse för att bli medlemmar i Svenskt Friluftsliv, vilket ju visar på att intresset för friluftsliv har ökat i Sverige och att Svenskt Friluftsliv har ett viktigt uppdrag att hålla ihop frågorna och stötta medlemmarna. Jag vill säga någonting kort bara om våra prioriterade områden och strategiska mål. Våra prioriterade områden är att vårda och värna allemansrätten, stärka den långsiktiga finansieringen för friluftsorganisationer och påverkansarbete. Och de strategiska målen är att vi ska vara en samlande kraft som stödjer och företräder medlemsorganisationerna för friluftslivets frågor. Allemansrätten ska vara känd, vårdas och värnas. Och politiken ska främja ett friluftsliv för alla. Och de ekonomiska förutsättningarna för friluftsorganisationerna ska förbättras. Och alla ska ha möjlighet att utöva friluftsliv idag och i framtiden. Och som jag sa inledningsvis, vi tycker att det är en gedigen och bra uppföljning med kloka slutsatser. Tillgänglighet är ett återkommande tema. Vi behöver närhet till naturen för att ta oss ut. Tillgänglighet är också väldigt viktigt för personer med funktionsvariationer. Och det som behövs enligt flera enkäter som Ann-Britt också var inne på, det är tid, tillgång till lämpliga platser och områden och någon att utöva aktiviteter med. Och här ser vi att utöva aktiviteter tillsammans med någon, så är det ju många organisationer som erbjuder aktiviteter i sällskap. Och det organiserade friluftslivet ser vi framförallt är viktiga för mål 3, allemansrätten, och mål 10, god kunskap om friluftslivet. För genom våra medlemsorganisationer kan vi nå ut till människor. Till skillnad från det oorganiserade friluftslivet, där finns det ingen möjlighet att komma ut, informera, ge kunskap, utbilda. Så här ser vi att det organiserade friluftslivet fyller en viktig roll. Jag vill också trycka på vårt bidrag till att uppfylla mål 9, friluftsliv för god hälsa. Nu är inte det med utvärderingen, men vi vet ju att friluftslivet bidrar till att minska psykisk och fysisk ohälsa och skapa en meningsfull fritid oavsett ålder. Och precis som Ann-Britt var inne på också, som uppföljningen visar, så håller vi med om att Skolverket bör ta ett större ansvar för mål 8, ett rikt friluftsliv i skolan. Och det vore ju bra att få med både Skolverket och Skolinspektionen i nätverket för friluftsliv. Vi har ju flera organisationer som arbetar med aktiviteter i skolan. Och exempel på några projekt som Svenskt Friluftslivs medlemsorganisationer gör i och tillsammans med skolan är Friluftsfrämjandets Skogshjältarna, Sportfiskarnas Klassdraget, Kanotförbundets Säker paddling i skolan, Klätterförbundets utbildning för idrottslärare för klättring och Orienteringsförbundet för lärarfortbildning i orientering. Och det vore ju så bra om friluftsdagarna på riktigt får en plats i skolornas scheman. Vi har tagit fram flera filmer för att sprida kunskap om allemansrätten. Vi har tittat på cykling och jordbruksmark, tältning nära boningshus, var man inte ska elda,
terrängkörningsfordon och natur, lägga till vid annans brygga, nedskräpning i natur och fridlysta giftiga svampar och bär. Och till filmerna har vi även tagit fram utbildningsmaterial på olika språk för att sprida kunskapen om allemansrätten ytterligare. Och filmerna sprids på olika sätt i olika kanaler och används också som läromedel. Och för att fortsätta lite på det allemansrättsliga temat så planerar vi inom Svenskt Friluftsliv för en allemansrättens vecka. Vi tror att det är viktigt och det är bra för att höja kunskapen om allemansrätten och lyfta friluftslivets frågor. Och det är en bra slutsats i uppföljningen att myndigheter och de organisationer som är involverade i de friluftspolitiska målen kan samverka mer. Där håller vi verkligen med om den slutsatsen. Och nu för första gången här i september 19-25 så kommer vi arrangera Allemansrättens vecka tillsammans med några av våra medlemsorganisationer som Kanotförbundet, Svenska Turistföreningen, Friluftsfrämjandet, Sportfiskarna och Orienteringsförbundet och Generation Pepp, för det är ju också rörelse. De jobbar ju mycket med att få folk att röra på sig. Och genom Allemansrättens vecka sprider vi kunskap om allemansrätten och uppmuntrar till aktiviteter nationellt. Och jag vill än en gång trycka på allt det viktiga arbete som våra medlemsorganisationer gör för att tillgängliggöra ett friluftsliv för alla. Och som uppföljningen också pekar på, pandemin har friluftslivet varit viktigt. Friluftsorganisationerna har varit viktiga och hade det ju tufft under pandemin. Både med begränsningar för hur många man får samlas när det ska vara gemensamma aktiviteter och också den ekonomiska påverkan som har drabbats hårt. Men trots det ser vi ändå att det blir fler medlemmar och de vill vara med och vara aktiva i friluftslivet. Så tack än en gång för ett jättebra jobb med den här uppföljningen. Eva Stighäll på Naturvårdsverket. Varsågod. Under tiden Eva kliver upp så ska jag säga att vi har tagit med lite mer information om våra organisationer som vi lägger på bänken. Tack för möjligheten att få delta idag. Och tack för intressant läsning, ska jag säga. Eva Stighäll heter jag, jobbar på friluftslivsenheten på Naturvårdsverket. Och vi är bland annat på friluftslivsenheten ansvariga för samordningen av friluftsmålen och samverkar med många av de berörda aktörerna. På enheten så jobbar vi också med väldigt många av de sakfrågor som direkt skapar förutsättningar för ett rikt friluftsliv för alla och för att fler människor ska få ta del av det rika. Det friluftslivet ger, de effekterna, positiva effekterna som det ger. Och vi jobbar med bland annat allemansrätten och lederna och naturturismen och fysisk planering och tätortsnära natur och så vidare. Och andra kollegor på andra enheter jobbar ju såklart med områdesskyddet och det viktiga arbetet. Jag har lovat att ge lite reflektioner på de slutsatserna som du gick igenom alldeles nyss. Så det ska jag försöka göra. Och då är det så här. Naturvårdsverket, vi konstaterar att uppföljningen visar på det här starka stödet som du mycket riktigt sa. Och vi håller ju med om vikten av att politiken stödjer människor att vara ute för att ta del av de positiva effekter som friluftslivet ger. Alla de fördelarna. Och det har hänt väldigt mycket sedan de 10 friluftspolitiska målen kom till. Och kanske är det så att det är dags att se över preciseringar och mål nu. I alla fall de vissa av preciseringarna som vi tidigare har poängterat är lite oklara och lite otydliga. Det här kanske vi kan ta oss an inom ramen för den samverkan och det uppdraget vi redan har. Så jag är inte riktigt säker på att vi behöver nya uppdrag kring det här. Jag är inte heller riktigt säker på att allt behöver ses över igen. Vi ser också att det finns ett väldigt stort fönster just nu att arbeta framåt. Det finns ett mandat kring friluftslivet, ett stort intresse. Och
Vi håller med om väldigt mycket som skrivs om bättre statistik och bättre uppföljning och så vidare. Men det finns också en risk i det, om vi lägger för stort fokus på det, att vi tappar fart i det vi faktiskt gör idag. Att titta lite grann för mycket bakåt. Rapporten säger också, skriver också att man ser miljömålssystemet som en inspiration. Och det kan vi hålla med om, för miljömålssystemet har väldigt många positiva sidor. Men utvärderingen har också visat på att en del, att det ibland kan bli lite baktungt. Att man lägger väldigt mycket fokus på utvärdering, på uppföljning istället för på genomförandet. Så det behöver man ha i åtanke, tänker jag. Självklart så håller vi också med om slutsatsen kring att den tätortsnära naturen är superviktig. Den vardagsnära naturen, nära människor, den är oerhört viktig för att den rätt, för en rättvis och jämlik tillgång till friluftslivet. Det har ju såklart varit jätteviktigt under corona, som vi alla har sett. Vi tycker att det är av största vikt att samhället ser den tätortsnära naturen som en resurs och inte bara som en kostnad. Man behöver bli duktigare på att liksom se att det här bidrar och räkna med allt som det ger till folkhälsa, till social gemenskap och till naturförståelse. Och här har ju kommunerna en jätteviktig roll. Vi kan också se friluftslivet som en positiv kraft i omställningsarbetet för det hållbara samhället. Och då är det också jätteviktigt att vi har en jämlik tillgång till naturen, närheten av människor. Om man ska få förståelse för till exempel klimatfrågor eller biologisk mångfald, så behöver man också få den kunskapen, och då kan det hjälpa till och bidra i omställningen. Vidare så välkomnar vi tankarna på utveckling av friluftsstatistiken som vi var inne på. Det är jätteviktigt att vi har bra kunskap och bra statistik så vi kan följa upp. Och vi har ju också nu det tydliga uppdraget att rapportera till regeringen. Och vi arbetar kontinuerligt med det här, att förbättra statistiken. Bland annat så har vi genomfört nu ett pilotprojekt där vi förbättrar statistiken om tätortsnära natur och också skapar verktyg för kommunerna att de ska kunna följa sitt arbete på lokal nivå om den tätortsnära naturen. Och Skogsstyrelsen har tagit fram statistik kring avverkningar av skog i tätortsnära natur. En liten kommentar kring frågorna kring nollmätning och den här basnivån som också tas upp. Det ser vi såklart som värdefullt, och vi har ju tänkt att använda just befolkningens friluftslivsvanor som en sorts basnivå för att mäta mot politiken mot. Och då har vi också genomfört de här många undersökningarna genom åren som Ann-Britt nämnde tidigare. Vi har också underlag för flera av målen och flera av preciseringarna som man kan följa över tid, men däremot inte för allt, och flera av preciseringarna är ju väldigt svåra att följa och hitta statistik kring. Men om man ska ha nollmätningar för alla mål eller alla preciseringar så tar det mycket kraft. Så att man måste kunna väga också nytta mot kostnaden kring det, tänker vi. Men vi är såklart positiva till förslaget att utveckla statistiken, men också kunskapen om friluftslivets alla delar, för att kunskap ska kunna finnas hos alla de aktörerna som arbetar med friluftsliv. Och här ingår vi bland annat i forskningsprogrammet Mistra Sports and Outdoor, som bedrivs nu, och vi ingår också i det nystartade forskningsprogrammet Multifunktionella landskap, där man ser hur alla olika intressen ska kunna rymmas i landskapet. Vi har såklart behov av en kontinuerlig, digital och användbar tillgång till kunskap för alla de aktörerna som bidrar i friluftslivsarbetet, och att den finns kontinuerligt. Vi konstaterar också att den här uppföljningen och rapporten menar att det är en utmaning för friluftspolitiken att den är så bred. Det är så många departement och så många myndigheter och många branscher som är engagerade. Och det kan ju vi hålla med om, den slutsatsen. Men vi kan också se det som en styrka och en möjlighet faktiskt, för att friluftslivet behöver alla de här delarna för att kunna fungera. Vi har olika uppdrag och olika mandat, och friluftslivet är så pass brett som politiken faktiskt speglar. Och för att skapa de här förutsättningarna för friluftslivet så behöver vi ett brett arbete på många olika nivåer, lokalt, regionalt och nationellt. Och med många olika aktörer. Vidare så konstaterar vi att rapporten också tar upp det här med den svaga styrningen.
Och vi välkomnar förslaget med förtydligande instruktioner i uppdrag och sådär till de myndigheterna som ansvarar för frågor som påverkar friluftslivet. Idag ser det lite olika ut för oss myndigheter beroende på hur instruktioner och regleringsbrev ser ut. Så det välkomnar vi. När det gäller specifikt skolmålet som har varit uppe tidigare och som många av er är intresserade utav, så kan vi bara konstatera att Naturvårdsverket och Skogsstyrelsen, som också är inblandade i målet, vi kan ju göra många saker och vi kan stötta aktörer och vi gör flera saker. Men vi kan ju inte bedriva tillsyn eller vägledning specifikt kopplat till skolan. Och med tillägg till det också så välkomnar vi också det här förslaget kring uppföljning av den nya läroplanen. Liksom vi har sagt tidigare, de här nya timmarna i idrott som vi också har påpekat tidigare. En uppföljning kring utfallet av det. Om vi kommer till samverkan då, så konstaterar vi att rapporten pekar på att samverkan fungerar hyfsat. Det finns förbättringspotential där. Den kan utvecklas och vi ser också att man pekar på kommunernas viktiga roll, och det håller vi helt med om. Kommunerna är jätteviktiga och där vill jag särskilt lyfta fram länsstyrelsernas arbete och deras viktiga roll och det uppdraget de har. För de skapar förutsättningarna och har samverkan med kommunerna och inspirerar flera kommuner att också samverka gemensamt för att skapa förutsättningar. Så de vill jag särskilt lyfta fram. En annan part som jag vet också är efterfrågad i väldigt många sammanhang i friluftslivsfrågorna är SKR, och det pekar man ju också på. De är efterfrågade och de har varit lite vid sidan av eller inte alls med de senaste åren. Så det kan vi väl tycka att där kan utvecklingen såklart, eller samverkan utvecklas. Där finns det potential för det. Vi har också startat en dialog med dem. Om vi specifikt grottar ner oss lite grann i rapporten lite detaljer, så tycker vi att det är jätteintressant att ni har gjort den här undersökningen om svenska folkets friluftsvanor, men även den enkäten gentemot kommunerna, för vi hade inte möjlighet att skicka enkäter till kommunerna under coronan. Så det var jätteintressant att läsa. Vi kommer fördjupa oss i de siffrorna och vi kommer dyka ner lite grann i dem och jämföra också med andra undersökningar som vi gjorde. SCB kommer ju med en undersökning ganska nyligen som sa att det var en 30% ökning av friluftslivet under corona, och i vissa grupper till och med så mycket som 50% ökning av friluftslivet. Vissa av resultaten i den här undersökningen som man har gjort i rapporten kanske är förväntade, till exempel att hindret tid har minskat. Men en annan, andra kan vara lite mer förvånande, som att man upplever att buller och nedskräpning har minskat. Det är kanske inte riktigt de signaler vi har fått under corona. Det kan man fundera lite grann kring och analysera vidare. Om det är så att det är väldigt många ovana som är ute, har varit ute under corona, de upplever inte nedskräpningen på samma sätt som mer vana friluftsutövare gör. Inte vet jag. Men det kan man fundera på. Det kommer också bli intressant att följa trenden om det ökade friluftslivet, som inte bara har ökat under corona utan som faktiskt var en trend även innan corona. Särskilt som 2/3 säger att de som har ökat kommer fortsätta. Så det ska bli intressant. Och då är det ju väldigt viktigt att vi hanterar det här ökade friluftslivet på rätt sätt. Och att det finns tillgång till tillgänglig natur av viss kvalitet. Och att det finns den infrastruktur som behövs. Både den fysiska infrastrukturen men också den informativa och kunskapsmässiga infrastrukturen. För att vi ska kunna möta det ökade behovet av friluftsliv. Eller önskemål om friluftsliv. Avslutningsvis då, lite om framåt, blicka framåt. Vi på Naturvårdsverket arbetar just nu med att ta fram en intern strategi för vårt arbete med friluftsliv. Vi tittar på vår roll och vårt ansvar, men också på vad vi ska fokusera på de närmaste 5 åren. Och där har vi också tagit in synpunkter från externa aktörer, några av er som sitter här. Vi tar också fram en ny strategi, kommunikationsstrategi för allemansrätten, för att allemansrätten är så viktig för friluftslivet och den behöver vara fortsatt stark även i framtiden. Men vi ser såklart också en del utmaningar och orosmoln som vi behöver ha ögonen på. För att nämna några då kan vi säga hållbar markanvändning och det ökade trycket på marken. Konkurrensen om marken är ju jätteviktig att hålla ögonen på. Hur kommer friluftslivsintressen att beaktas då? Den ökade fenomenet av att ta betalt att vara i naturen, betalleder till exempel,
Ska vi ta betalt för att vistas i naturen och hur förhåller sig det till allemansrätten i förlängningen? Det måste vi också ha ögonen på. Och sen är det här med det ökade friluftslivet också. Hur påverkar det det enskilda intresset kontra det allmänna intresset? Om det är så att det är så pass mycket friluftsliv så att det påverkar till exempel markägare, vad kommer det leda till? Så det behöver vi titta på och hitta vägar framåt, tänker jag. Men med det så säger jag att vi ser fram emot ett fortsatt samarbete och fortsatt samverkan med alla de aktörerna som behövs. Vi ser också fram emot att utveckla statistik och uppföljning, men framförallt för att titta framåt och bevara och utveckla förutsättningarna tillsammans med alla er. För att fler människor ska få ta del av friluftslivets positiva effekter och bidra till ett hållbart samhälle i framtiden. Tack så mycket. Så, vi fick just märka, vi fick just reda på att ingenting av det vi har sagt här uppe har hörts. Men det har ni inte missat någonting, kan jag säga. Vi går vidare till Per-Olof Ottosson, Skolverket. Varsågod. Ja, då vill jag först tacka för inbjudan. Mitt namn är Per-Olof Ottosson och jag är undervisningsråd på Skolverket. Jag är också inspektör inom Europaskolan som är EU-skolform för i första hand EU-anställda. Och det gör att jag får en ganska bra inblick i hur de här frågorna också behandlas i medlemsländerna, vilket är väldigt intressant. Jag jobbar med Agenda 2030, övergripande på Skolverket, som också har bäring på det här området och de svenska utlandsskolorna. Men jag är här idag i egenskap av att jag sitter med ämnesbevakningsgruppen för idrott och hälsa. Och först av allt så skulle jag vilja betona att det är väldigt otillfredsställande att mål 8, ett rikt friluftsliv i skolan, har en negativ utveckling som man har sett då vid den senaste rapporteringen nu 2019. Många med mig hade förstås hoppats på ett annat resultat. Men jag vill också konstatera att det finns ingen specifik utvärdering som har genomförts av varken Skolverket eller Skolinspektionen inom friluftslivsundervisningen som tar med samtliga aspekter och förekomster av denna undervisning. Och då tänker jag till exempel på kunskaper som man får under en rast inom området när man vistas utomhus, i exkursioner och utflykter som kanske har ett annat syfte än rent friluftslivsmässiga. Eller framförallt kanske inom det som vi kallar för utomhuspedagogik, då läraren undervisar utanför klassrummet med syfte att lära in då oberoende av ämne. En utomhuslektion i matematik, företrädesvis då för de lägre stadierna, innebär ju också ett kunskapande om hur man vistas i naturen och ger ju också en naturupplevelse. Och samma sak gäller förstås för en exkursion då i biologi för de högre stadierna. Men som ni känner till så är det ju kursplanen då för grundskolan i ämnet idrott och hälsa som betydelsen av friluftslivet betonas i unga år. Och det har ett syfte då att skapa ett livslångt intresse. I kursplanen sen för idrott och hälsa så sägs det då att undervisningen ska ge eleverna förmåga att genomföra och anpassa aktiviteter inom friluftsliv och utevistelse efter olika förhållanden och miljöer. Det är väldigt höga och fina mål, tycker jag. Sen i det centrala innehållet så anges vad som ska behandlas inom friluftsliv och utevistelse för de olika stadierna i årskurserna 1-3, 4-6 och 7-9. Jag tror också att ni känner till Skolinspektionens granskning av idrottsämnet som publicerades 2018 och som visade då att friluftsliv förekommer ganska lite under lektionerna om man jämför med de här målen som jag då tog upp från kursplanen. Detta då till förmån för mer idrottsliknande aktiviteter, ofta kopplade till konditionsträning då och bollsporter. Samtidigt så vet vi att uppåt 90% av eleverna i grundskolan har godkänt i just ämnet idrott, vilket naturligtvis är positivt. När det gäller kulturutskottets rapport då, avseende uppföljningen av friluftspolitiken, så delar Skolverket i stort rapportens bedömning av vilka indikatorer som motiverar att målet beskrivs ha en negativ trend. Då. Vi instämmer i slutsatsen att skolorna behöver mer kunskap i att bedriva utundervisning i olika miljöer samt att personella resurser i sig kan vara en begränsande faktor. Skolgårdarna, naturnära har närmats tidigare,
skolgårdarnas ytor och närheten till natur eller parkområden. Det skrivs fram som en förutsättning för att realisera målet, och Skolverket instämmer i detta. Och vi vet i olika rapporter, bland annat från Boverket, att de här ytorna de har minskat över tid, vilket inte är bra naturligtvis. Vidare så tycker Skolverket att det är bra att problematiken med de praktiska etiska ämnenas roll, estetiska ämnenas roll eller statusen i utbildningsskola lyfts fram i rapporten. I rapporten så framkommer det farhågor från olika intressenter att den reviderade läroplanen Lgr 22 med mindre specificerade kunskapskrav då skulle kunna medföra att friluftslivsundervisningen skulle hamna ännu mer i skymundan. Och då vill jag påpeka att i princip alla obligatoriska moment inom friluftsliv finns kvar i syftestexterna och i det centrala innehållet, alltså det som beskriver vad som ska behandlas i ämnet. Skillnaden det ligger i att de nya betygskriterierna är mindre detaljerade än de tidigare kunskapskraven då som styrde betygssättningen. Och den förändringen det gäller inte bara för idrott och hälsa, utan det gäller för alla ämnen. Skälet till förändringen då, det är att de mer detaljerade kunskapskraven de styrde i väldigt hög grad undervisningen. Och med de här mer generella formuleringarna så hoppas vi att fokus ska flyttas från bedömning och dokumentation som tar väldigt mycket tid för lärarna till att planera undervisningen på ett bättre sätt i allt högre grad. Och vi tror att det här också kommer då att vara positivt för friluftslivsundervisningen, som vi hoppas att det kommer att vara i alla ämnen. Jag vill också nämna kopplingen mellan LOU, lärande för hållbar utveckling, och friluftslivsundervisning. Den här kopplingen finns både i lärandet om förutsättningarna för en ekologisk hållbar utveckling och när det gäller social hållbar utveckling, där man räknar in entreprenörskap och hälsoaspekter också. Skolinspektionen de genomför i talande stund en så kallad kvalitetsgranskning av hur styrdokumentens formuleringar runt hållbar utveckling tolkas och omsätts i undervisningen. Det är totalt 30 skolor som ingår i den här granskningen. Och den blev försenad av pandemin, men den kommer nu att slutföras under hösten. Och den sammanfattande rapporten kommer vid årsskiftet. Och jag hoppas och jag tror också att i den här granskningen så kommer det fram exempel på hur friluftsundervisningen inte enbart sker i ämnet idrott och hälsa, utan också i ett mer övergripande perspektiv. Jag ser det som ganska osannolikt att skolor som har en bra undervisning i hållbar utveckling enbart gör det i klassrummet. Avslutningsvis så konstateras det i rapporten att Skolverket inte har ansvaret för målet ett rikt friluftsliv i skolan. Och det är någonting som har kritiserats också från olika intressenter. Och jag vill poängtera då att detta innebär inte att Skolverket avstår för att stödja lärarprofessionen i didaktiska frågor som tangerar friluftslivsundervisning. Vi har webbaserad fortbildning, så kallade moduler för lärande för hållbar utveckling, från och med förskolan upp till gymnasiet. Och en av dessa moduler, i en del ska jag säga, av de här modulerna, så handlar det om att ge eleverna hur man ger eleverna naturupplevelser i en undervisningssituation då man inte befinner sig i klassrummet. Vidare så har Skolverket en webbkurs omfattande 5 delar i utomhusdidaktik, det vill säga hur undervisningen i olika ämnen kan bedrivas utanför klassrummet. Vi har stödmaterial som visar på hur digitala verktyg kan användas i ämnet idrott och hälsa, där friluftsliv ingår. Vi deltar i nätverket SNAFA, Svenskt nätverk för anpassad fysisk aktivitet. Och vi deltog också i det myndighetsövergripande och organisationsövergripande samarbetet om friluftsliv som gick under namnet Luften är fri. Jag hade själv nöjet att få representera Skolverket i det arbetet, och jag kom i kontakt med många av de aktörer som nämns i rapporten som bidrar med att stödja friluftsundervisningen i svensk skola. Ingen nämnd och ingen glömd. Många av er finns ju med här idag. I det webbinarier som jag deltog i samband med projektet så medverkade ju många engagerade pedagoger. Och många av de utmaningar med friluftslivsundervisningen som nämns i rapporten kom också fram i de här webbinarierna. Till exempel brist på personella och finansiella resurser, avstånd till naturområden, behov av fortbildning och stöd och så vidare.
Jag vill också nämna en skolform som inte finns med i uppföljningen av ett rikt friluftsliv i skolan, och det är förskolan. Min känsla är att friluftslivsundervisningen och utbildning har en väldigt framträdande och viktig roll i denna skolform, vilket förstås också har stor betydelse för hur barnen och elevernas vana och framtida intresse för att vistas utomhus formas. Tack så mycket. Stort tack. Du lämnar nu ordet till statssekreterare Anders Grönvall från Miljödepartementet. Ja, hej. Jättekul att komma hit. Det är ju så att riksdagen och regeringen har lite olika syn på vad saker och ting ska höra, och vi i regeringen tycker att friluftspolitiken hänger ihop med miljöpolitiken, och det är därför jag är här. Och friluftsliv är ju sedan många decennier en hörnsten i naturvårdspolitiken. Oavsett förutsättningar ska alla människor, däribland barn och unga, ha möjlighet att vistas i naturen utöva friluftsliv. Och allemansrätten är ju den grund vi har att stå på. Och det behöver man ju kanske inte säga i det här rummet efter det här seminariet och om alla positiva effekter som finns från friluftsliv, som hälsa, välbefinnande, ökad kunskap om natur, kultur, miljö samt social gemenskap helt enkelt. Så en politik som ger goda förutsättningar för ett rikt friluftsliv, det gynnar ju samhället då på många sätt vid sidan av naturvården. Sverige har ju stora oexploaterade arealer av skogar, fjäll, sjöar och skärgårdar. Och det är några av de möjligheter som vi har då för ett aktivt friluftsliv. Men lika viktigt tycker jag är de små tätortsnära områdena som ger människor möjlighet till återhämtning i vardagen. Här kanske det inte handlar om de mest skyddsvärda naturområdena, utan det handlar om närhet, tillgänglighet, som är viktig. Jag vill också lyfta fram pedagogiken som Per-Olof berättade så intressant om här, och betydelsen av att förskolebarn och grundskolebarn kan komma ut i naturen är någonting som är väl beforskat. En rik tillgång på natur samt allemansrätten, individers intresse, ideella organisationers engagemang, det är grunden för människors möjlighet att bedriva friluftsliv. Allemansrätten har en avgörande betydelse för ett fritt friluftsliv och för turismen. I och med att allemansrätten ger alla en möjlighet att komma ut i naturen och ta del av det som naturen erbjuder. Det är just det, allas rätt. Inte bara den som äger marken ska kunna röra sig i den. Och strandskyddet är ju också en viktig del i allemansrätten. Men denna rätt, det innebär ju också skyldigheter, respekt och balans. Och det finns få saker som upprör mig så mycket som när allemansrätten missbrukas för kommersiella intressen. För det urholkar ju förtroendet för allemansrätten. Det skapar osäkerhet och det kränker äganderätten. Det är också därför som vi i regeringen alltså har föreslagit en differentiering av strandskyddet. För balansen, förankringen och trovärdigheten för allemansrätten. Om den som äger mark uppfattar allemansrätten och strandskyddet som oproportionerligt, så urholkar ju det förtroendet och stödet. Det vi föreslagit är ju dels lättnader på landsbygden där det finns gott om stränder och där den som äger mark ska lättare kunna bygga. Smala vattendrag och små sjöar, kanske inte 100 meter är strandskydd, är helt proportionerligt. Men jag beklagar då att den här propositionen inte gick igenom i riksdagen. Tillbaka till friluftslivet. Förutsättningarna för människor att utöva friluftsliv ska fortsatt utvecklas i alla delar av landet. Under pandemin har ju friluftslivet haft stor betydelse, särskilt då många människor har sökt sig ut i naturen och haft möjlighet till det. Vi menar att staten bör ha en tydlig och aktiv roll i att främja friluftsliv i Sverige genom att skapa bra förutsättningar både för individer och för de organisationer som underlättar för friluftsliv. Genom att förbättra tillgängligheten till skyddade natur- och kulturområden på olika sätt. Regeringen har då gjort stora satsningar de senaste åren för att främja friluftsliv. Det statliga ledsystemet i fjällen, det är en viktig förutsättning för friluftsliv och turism i fjällen. Och en viktig del av fjällsäkerheten.
2015 så påbörjades ett arbete med att rusta upp det statliga ledsystemet i fjällen. Sedan arbetet påbörjades har över 200 nya broar byggts och nästan lika många befintliga upprustats. Och närmare 2200 kilometer led har röjts. Regeringen satsade i budgetpropositionen för innevarande år 50 miljoner kronor per år 2022-2027 för att stärka insatserna för vandringsleder och fjällleder. Nationalparker och natur- och kulturreservat är viktiga för friluftslivet och lockar miljoner besökare varje år. Landets många naturreservat spelar en mycket stor roll för utövande av alla sorters friluftsliv. Och regeringen har gjort stora satsningar i budgetpropositionen för innevarande år. 100 miljoner per år 2022-2024 för ökad skötsel av naturreservat. Den ökade tillströmningen till våra skyddade områden är ju förstås mycket glädjande. Men det kräver ju då ökade skötselinsatser. Det handlar om sophantering, p-platser, kanalisering av besökare, information med mera. Men det är ju inte staten som skapar friluftslivet. Många, långt ifrån alla, idkar friluftsliv på egen hand. Men organisationerna har ju en jätteviktig roll att fylla. Och att sprida friluftsliv, liksom kunskap om allemansrätten, till nya grupper. Och uppväxande generationer och barn och unga. Därför är det angeläget för staten att stödja de här organisationerna i friluftsarbetet. Regeringen bedömer att statsbidraget till friluftsorganisationerna som fördelas av organisationen Svenskt Friluftsliv ger goda effekter för samhället och folkhälsan. Regeringen höjde därför i budgetpropositionen 2022 stödet till friluftsorganisationerna 50 miljoner per år från och med 2022. Anslaget omfattar nu knappt 100 miljoner kronor. Regeringen ser, som jag sa, i likhet med den uppföljning som ni här i kulturutskottet har gjort, att den tätortsnära naturen är har stor betydelse. Och en stor del av friluftslivet utövas ju nära bostaden eller tätorten. Därför är arbetet att man når målet om en attraktiv tätortsnära natur jätteviktigt. Att skydda naturområden nära tätorten är en del i detta. Detta sagt, att kommuner har en viktig roll att skydda tätortsnära naturområde för friluftsliv för invånarna i kommunen. Och staten har under decennier tillhandahållit statsbidrag till bildande av kommunalt beslutade naturreservat. För att få en bättre bild av arbetet för att nå friluftsmålen går så har regeringen, i likhet med kulturutskottet, gjort bedömningen att en tätare uppföljning av målen är lämplig. Regeringen ändrade därför i våras Naturvårdsverkets instruktion så att en samlad uppföljning av friluftsmålen som regeringen fastställt ska ske nu varannat år istället för var fjärde som det var tidigare. Friluftslivets bidrag till såväl fysisk aktivitet och som upplevelse och återhämtning är viktig, som jag sagt, för människors hälsa och välbefinnande. Ett ökat friluftsliv är därför ett samhällsekonomiskt mycket effektivt sätt att uppnå bättre folkhälsa. Vi tycker därför att det är mycket positivt att kulturutskottet valt att göra den här uppföljningen av friluftslivet som ger viktiga inspel hur den kan utvecklas. Vi ser att den uppföljning som ni gjort och inte minst de enkäter ni valt att genomföra också ger en bild av friluftslivet under pandemin. Och det är en viktig bild av vad vi står idag när det gäller människors friluftsliv i Sverige. Regeringen anser att det behövs en fortsatt hög ambitionsnivå för att nå friluftsmålen och avser att aktivt fortsätta att utveckla friluftspolitiken. I det arbetet är den uppföljning som ni har gjort då från kulturutskottet som ett väldigt bra underlag, helt enkelt. Och vi kommer att ta till oss detta och analysera vidare. Så med detta vill jag bara säga tack för det arbete ni har gjort. Och tack för att jag fick komma hit. Så, tack så mycket. Då kommer vi gå in på nästa del av programmet här som är frågestund. Och då har vi tänkt att vi lägger upp det så att alla partier får ställa en fråga till att börja med. Det är kanske lite knappt om tid, så att vi har tänkt så att vi går i storleksordning. Så att vi börjar med största partiet först och sen så går vi neråt. Och blir det tid kvar sen på slutet så kommer vi även öppna upp för övriga organisationer och ställa frågor om det finns några funderingar. Så att ni får viska bänkarna sinsemellan och se vem det är som får ställa första frågan. Jag släpper fram Socialdemokraterna.
Tack så jättemycket. Väldigt bra dragningar idag. Otroligt bra inramning också av det arbete som har gjorts, men också det som ligger framför oss. Jag ställer frågan lite öppet. Jag vet inte vem som vill ta den, men nu när det här arbetet har gjorts och vi har också identifierat vissa utmaningar, vilka skulle de främsta prioriteringarna nu för några år framåt vara? Vi har ju också en valrörelse som står framför oss, och vad vill ni skicka med för prioriteringar inför de kommande åren? Den som vill kan ta frågan, tänker jag. Tack. Ja, varsågod. Jag ser inte riktigt. Hälsofrämjanden, varsågod. Öppen. Anette Hallström-Kovacic, ordförande Hälsofrämjandet. Jag tycker att det varit tydligt idag, det är att nå barnen. Det är det enda stället där vi når hela Sveriges befolkning någon gång under deras liv. Och förutsättningarna idag finns inte. Så enkelt är det. Inte ens på förskolan. Jag är ordförande för Lärarförbundet också i Sandviken, så jag har insyn där. Det behöver stärkas i skolan, och det krävs personer och andra resurser för att göra det. Tack. Tack, jag tror att det var någon mer. Anders Grönvall, varsågod. Ja, nej men, det är klart att i den valrörelse som vi har och det som händer ändå efter valet kommer det vara väldigt viktigt hur den kommande regeringen prioriterar de här frågorna, vilka satsningar vi gör. Så att där kommer vi socialdemokrater att arbeta för att de här höga ambitionsnivåerna som vi har, att de får vara kvar. Och att vi kan fortsätta sköta om naturreservat, satsa på olika friluftsorganisationer och det stödet till dem och med mera. Så att det kommer att vara en viktig prioritet för oss. Tack. Jag såg ingen mer som ville fånga den bollen. Då går vi över till Moderaterna. Är det Ann-Britt på den här sidan kanske då? Tack så mycket, och tack för de här inputen på den här utvärderingen som vi har gjort. Jag skulle också, precis som föregående, lite en öppen fråga kring det här. Och inte bara för att det är valrörelse, utan också för att det här är viktiga frågor som vi tar upp framöver. Ni som då inte har getts möjlighet att ha de här korta anförandena nu kring det här. Lite andra röster. Vad är det som är viktigt utifrån andra stora organisationer när det gäller att vad är det för satsningar som man behöver göra från politikens sida för att vi ska få en ännu mer förbättrad friluftspolitik? Så en öppen fråga, men inte någon som har svarat redan, utan gärna någon annan. Och se att Friluftsfrämjandet gärna svarar. Varsågod. Tack så jättemycket. Tack för ett bra seminarium, en bra utredning och tack för alla dragningar hittills. Kristina Ljungros heter jag och jag är generalsekreterare på Friluftsfrämjandet. Jag tänker på tre saker. Dels säkerställer en tätortsnära naturen, precis som statssekreteraren pratade om. Och där har man ju haft tre väldigt bra program i de största länsstyrelserna i de storstadsregionerna. Inför det i alla över hela landet, ge det uppdraget till alla länsstyrelser tillsammans med kommuner för att just säkerställa den tätortsnära naturen, för det är så vi får ut fler personer. Och sen tänker jag en fråga tillbaks till politiken. Här har ju flera lyft skolan. Hur har ni pratat med era utbildningspolitiska talespersoner om detta? Och särskilt då till er som sitter i regeringen. Är ni beredda att göra detta efter valet om ni kommer i regeringsställning? Och sen tänkte jag också på den tredje frågan, och det är tillsätt en statlig utredning om psykisk ohälsa och hur friluftsliv och uteliv kan vara en lösning på många av de frågorna med konkreta politiska förslag. Där tror jag att man skulle kunna göra en stor skillnad för många och visa friluftslivet i vardagen och inte bara långt bort för en bredare grupp, inte minst de som lever i socioekonomiskt utsatta situationer idag. Så får vi fler i rörelse och så ökar vi folkhälsan. Tack. Tack så mycket. Då var det Svenska idrottslärarföreningen också. Varsågod. Tack. Rami Aro heter jag, ordförande för Svenska idrottslärarföreningen. Tack för inbjudan. Jag vet inte om det är svar på din fråga, men att för att skolan ska kunna bedriva friluftsliv som är värt namnet så behöver vi resurser. Vi behöver ha vuxna, tillräckligt många vuxna som
kan vara med barna ute och ha möjlighet att gå fortbildningar. Nu finns det inte ekonomi för oss för att gå på fortbildningar. Vi släpps inte för att ekonomin sätter stopp. Och kommuner vill inte släppa lärare till ämnesspecifika fortbildningar, tyvärr. Tack, då var det Cykelfrämjandet. Varsågod. Ja, tack så mycket för fina inlägg. Och Per Hasselberg heter jag, är ordförande för Cykelfrämjandet. Det jag saknar är, det är ju den stora elefanten i rummet, det vill säga inomhuslivet som står emot det här friluftslivet. Och inomhuslivet och stillasittandet är ju någonting som har lyfts. Nu senast av Mikael Dahlén. 200 miljarder kostade ohälsa. Och om vi tar de här och benar upp de här inomhuskulturen så är det en ökande trend att föräldrar skjutsar sina barn till skolan. Det lilla friluftsliv de skulle få berövas de alltså. Det är också så att biltrafiken begränsar oss andra. Det blir inte ett friluftsliv för alla därför att somliga tar sig rätten att begränsa närområdet med sina bilar. Så att jag skulle se ett krafttag, den här stora frågeställningen, jag förstår att den är stor, men att man ändå försöker minska den här 5 miljoners bilparken vi har i Sverige och att våra stora partier också tar den frågan på allvar. Tack för de inspelen. Då tror jag vi går vidare till Sverigedemokraterna. Varsågoda. Ja, tack för ordet och tack för intressanta dragningar. Min fråga riktar sig till Miljödepartementet. Under pandemin så behövde vissa organisationer ta lån för att klara ekonomin och inte gå under. Och inget stöd har ju riktats till specifikt det. Den anslagshöjning som gjordes i statsbudgeten är inte tillräcklig för specifikt det. Så hur ser ni på detta? Varsågod, Anders Grönvall. Jag är inte insatt i det tyvärr, för det var inte mitt ansvarsområde då, så jag har inte kunskap om det, men det är ju er budget som vi regerar på nu. Då var det Centerpartiet. Varsågoda. Tack så mycket och tack för alla intressanta föredragningar här idag. Jag skulle vilja fråga hur man arbetar med markägare för att säkerställa allemansrätten utan att det här blir målkonflikt eller så. Tack. Då ska vi se, är det Anders Grönvall som vill fånga den bollen också? Varsågod. Ja, jag tog upp det lite i mitt tal här och det tycker jag är jätteviktigt att stryka under där när liksom allemansrätten missbrukas på olika sätt. Det har förekommit olika företagsaktiviteter ute i naturen där man då sliter väldigt hårt på naturen och utnyttjar allemansrätten, och någonstans så drabbar det ju markägaren då i slutändan så att säga, för att det är den mark. Och det är ju någonting som, för det första så innebär ju allemansrätten ett ansvar. Och det finns ju också en tillsyn så att säga från myndigheter. Men det innebär ju också de här typen av aktiviteter på lång sikt, så urholkar det ju förtroendet för allemansrätten. Så det drabbar ju oss alla på något vis på lång sikt. Så därför tycker jag att det är väldigt allvarligt och att det är både ju, och det vet jag att våra myndigheter har på fokus så att säga och har koll på. Men fortfarande, alla företag borde ha ett ansvar själva att förstå vad de orsakar för långsiktiga effekter. Tack, då hade jag en fråga här från Vänsterpartiet och det hade lite grann med det här med fortbildning att göra som vi var inne på alldeles nyss. Men min fråga, jag tror att jag vänder mig till Svenskt Friluftsliv just när det gäller, ni nämnde här de olika kurserna, insatserna man gör ifrån olika medlemsorganisationer för att just erbjuda stödfortbildning till lärarkåren. Vilket intresse upplever ni att det finns och räcker föreningarna till för att liksom fylla det behovet som skolorna uttrycker när det gäller de fortbildningsinsatserna? De fortbildningsinsatserna är av intresse
Och jag skulle just vilja säga att det finns ju ett så stort behov så medlemsorganisationerna skulle ju absolut kunna jobba mer med det, med mer medel. Men vi ser att det finns ett intresse. Och ska medlemsorganisationerna kunna fortsätta erbjuda den utan kostnad, då handlar det ju om resurser till medlemsorganisationerna. Men ska vi säga något om dialog i gruppen? Ja, men det kan vi göra när vi ändå sitter här. Vi tar tillbaka frågan kring markägarna. De är ju superviktiga i det här. Och då vill jag bara lyfta den frågan om det samarbete som vi har startat mellan flera nyckelaktörer, bland annat Svenskt Friluftsliv och Naturvårdsverket och LRF och med flera, som där vi har en nationell dialoggrupp kring allemansrätten där vi försöker nysta i flera av de här frågorna. Och det gör vi ju då liksom i samverkan på lika villkor. Det är inte någon organisation som driver arbetet, utan vi gör det tillsammans med flera av nyckelaktörerna. Så det är ett jätteviktigt arbete för att lyfta just perspektivet enskilt allmänt intresse och markägarnas viktiga roll. Tack så mycket. Då tänkte jag släppa in Kristdemokraterna, men jag vet inte om de har någon på plats. Jag tror inte det. Nej, då går vi vidare. Liberalerna, varsågod Christer. Tack så mycket. Mycket av det som görs i Svenskt Friluftsliv är ju byggt på ideella krafter. Och även ideella krafter har ju drabbats av pandemi. Så jag tänkte, min fråga är egentligen, hur mår friluftslivets organisationer och verksamhet? Och hur har den drabbats av pandemin? Jag ställer frågan främst kanske till Svenskt Friluftsliv som har det övergripande blicken över detta. Men kanske också någon organisation som kan berätta om hur er verksamhet har påverkats av den här pandemiska situationen. Tack. Jag kan börja säga någonting från Svenskt Friluftsliv, så får gärna någon av medlemsorganisationerna fylla på som är här. Men de flesta friluftsorganisationerna har ju drabbats hårt under pandemin. Dels av de begränsningar som fanns i de aktiviteter som var möjliga att genomföra. Och i och med det då ekonomin, eftersom det inte gick att genomföra aktiviteter. Så en del medlemsorganisationer har drabbats väldigt hårt. Och har ju skurit ner lite på verksamheten för att klara det. Men någon av er som är här får gärna fylla på. Ja, Friluftsfrämjandet, varsågod. Ja, tack så mycket. Vi har ju faktiskt haft en uppgående trend. Förra året fick vi 25 000 nya medlemmar. Vår utmaning är faktiskt ledartillförseln för att säkerställa att vi har tillräckligt många ledare för alla som vill delta på aktiviteterna. Och någonting man ska ha med sig där, det är att något vi jobbar med som friluftsorganisationer är att bredda vår målgrupp. Vi vill nå nya personer som inte är så friluftsvana, och det kommer att kosta mer. För det är dyrare än att rekrytera de som redan är friluftsaktiva idag. Så framåt så kommer det vara ett viktigt fokusområde för alla friluftsorganisationer att nå de som står långt ifrån. Men vi har haft ett tillskott på medlemmar. Scouterna, varsågod. Ja, hej, Anna-Karin Henning, generalsekreterare i Scouterna. Jag kan bara hålla med. Det är både Svenskt Friluftsliv och Friluftsfrämjandet säger. Det handlar jättemycket om långsiktighet för att de ideella krafterna ska orka. Även vi växer och har en tillströmning. Det bygger på lust och det bygger på kraft. Och då måste man orka och vilja driva förening. Så det är gott och väl med extra insatser. Men framförallt så handlar det om grundförutsättningen för att bedriva lokal verksamhet på den orten där man finns. Då orkar jag vara ideell ledare. Då kan jag ta emot fler. Då blir det också så att fler ideella vuxna vill hänga med för att det är roligt och för att man gör nytta. Så långsiktigheterna och förutsättningar för att bedriva lokal verksamhet är det allra, allra viktigaste för oss. Tack. Var det någon mer som ville säga någonting på den här frågan? Nej? Då går vi vidare till Miljöpartiet. Tack så mycket. Och väldigt intressant också att lyssna på era svar här. När det gäller fortbildning i skolan och överhuvudtaget skolverksamheten, så var det ju intressant att lyssna på Per-Olof, för att friluftsliv i skolan verkar ju verkligen inte bara handla om idrott och hälsa, utan om hela skolans arbete. Och inte minst om cykelfrämjandet också la till hur man tar sig till skolan. Men en del i fortbildningen, jag kommer från Uppsala län.
I Uppsala län så har Upplandsstiftelsen haft ett framgångsrikt arbete med naturskoleverksamhet i kommunerna som har haft ett avgörande arbete för att fortbilda lärare i utomhuspedagogik. Hur arbetar Skolverket med att säkerställa att vi har naturskolor runt om i hela landet som kan ha den här viktiga rollen? Och sen har jag också en fråga till regeringen. Det är bra och viktigt att regeringen arbetar för att vi får fler kommunala naturreservat och att man stödjer kommunerna att öka takten i att få mer kommunala naturreservat. Men vad gör regeringen för att öka andelen hyggesfritt skogsbruk tätortsnära runt om i Sverige? Tack. Ska vi börja med Skolverket? Varsågod. Ja, tack så mycket för frågan och jag kan bara instämma i naturskolornas betydelse. Jag har ett förflutet som utbildningschef i stiftelsen Håll Sverige Rent också och har jobbat mycket nära naturskolorna. När det gäller Skolverkets roll i det hela så är det ju så att det är en kommunal angelägenhet och ingenting som är föreskrivet i någon form av lagstiftning, utan det är ju kommunen själv som bestämmer sig för att ha den här resursen. Och vårt stöd i det sammanhanget är ju att vi finns ju aktiva i de nätverk som där naturskoleföreningarna finns med, och då det är ju framförallt inom området LOU, då, lärande för hållbar utveckling. Men mig veteligt så finns det inte någon form av ekonomiskt stöd i form av statsbidrag eller så till naturskolorna. Men jag håller med om deras betydelse för både natur- och miljöundervisning. Nu passade Miljöpartiet på att ställa två frågor här, men jag ser att vi har gått om tid så att vi tar också Miljödepartementet. Varsågod. Hyggesfritt skogsbruk. Ja, skogsbruk ligger ju inte riktigt på Miljödepartementet, men som du vet Maria så kan jag svara på den frågan. Vi har ju på olika sätt lämnat uppdrag till myndigheter att stimulera då hyggesfritt eller att inhämta mer kunskap eller sprida mer kunskap eller ta reda på hur det funkar. Men ytterst så är det ju då markägaren som bestämmer hur man ska sköta sin skog. Det tycker jag är viktigt. Jag vet ju att många kommuner har valt den här vägen. Och när jag var kommunalråd i Knivsta kommun så bestämde vi oss för att gå över till hyggesfritt i Knivsta. Sen i Uppsala kommun där jag bor nu har det ju varit en del tråkiga saker där Maria tidigare var kommunalråd. Så att där har man ju avverkat ett... jag vet inte om det är kommunen som äger det, men det är... Det är nog, ja, precis. Men universitetet är det kanske som har gjort lite dåliga saker i naturreservat. Så att det är ett politiskt arbete tycker jag är lokalt, så att säga, hur man vill bedriva det och om man vill påverka. Och också ett arbete som markägaren då gör. Tack. Då har alla partier fått ställa sina frågor. Och jag uppfattar att vi redan har fått en fråga tillbaka till politiken från Friluftsfrämjandet. Och att det var fokus på psykisk ohälsa, länsstyrelsernas roll och någonting mer. Du kanske vill upprepa det så får vi se om det är något parti som vill ta den bollen. Ja, men tack så jättemycket. Nej, men dels är man beredd att expandera de här programmen som man har gett till de tre största länsstyrelserna med att säkerställa den tätortsnära naturen i samverkan med kommuner över hela landet, eftersom det har visat sig framgångsrikt. Det är en fråga. Och sen nästa fråga är att tillsätta en statlig utredning med fokus då på psykisk ohälsa och hur friluftsliv och uteliv kan vara en av lösningarna på det, med att ta fram konkreta politiska förslag. Och sen den tredje frågan, eftersom vi ser att skolan just är en utmaning, bra dragning också från Skolverket med allt positivt som görs, men att fördjupa sig mer här och se över så att vi får bättre fakta på bordet. Och där är min fråga då till alla partier. Hur har ni pratat med era skolpolitiska talespersoner om detta och specifikt såklart då till regeringen? Är ni beredda att se över frågan? Jag vet att det snart är ett val då, men så till alla efter valet. Är ni beredda att ge Skolverket ett specifikt uppdrag kring just friluftsliv? Tack. Tack så mycket. Det tänks för fullt här i bänken. Jag kan börja från Vänsterpartiet då, just den här dialogen med utbildningspolitikerna. Och det här har vi från Vänsterpartiet jobbat tillsammans inför årets motionsskrivande där vi bland annat hade då ett yrkande om att Skolverket ska få ett specifikt uppdrag kring det här målet, mål 8 som vi har pratat om idag. Så där har vi ju jobbat tillsammans, jag och Daniel Riasat som är vår utbildningspolitiska talesperson. Ska se om det... Maria Gardfeld, varsågod.
Miljöpartiet har också jobbat ihop skolpolitiker, miljöpolitiker och kulturpolitiker kring de här frågorna och lagt motioner som tyvärr inte har gått igenom den här mandatperioden, men som vi hoppas fler politiker ska lyfta upp nästa mandatperiod. Sen tycker jag att det är ett utmärkt förslag att ge länsstyrelserna ett bredare uppdrag att jobba precis som storstad, eller som man har gjort i storstadsområdena, med mer skyddad natur. Tack, Peter Helander. Tack så mycket. Ja, Centerpartiet också lyfter med våra utbildningspolitiska talespersoner. Och vi ska också ha ett möte med Svenskt Friluftsliv på Almedalen och diskutera detta. Kopplingen mellan fysisk aktivitet och psykisk ohälsa är ju otroligt stark, och det finns ju många forskningsrapporter som visar på detta, och det går åt fel håll också. Och mycket handlar ju om skärmtid. Jag ska redan nu säga att vi vuxna är lika dåliga på det som ungdomar. Men där har ju skolan ett otroligt viktigt kompensatoriskt uppdrag. För vi kan ju se att under helger och ledigheter så ökar skärmtiden ännu mer. Och jag säger att inte bara skolan, även vi föräldrar har ju också ett jätteviktigt uppdrag att begränsa barnens skärmtid. Man kanske kan låta som en gammal farbror, men de måste ut från sitt rum och ut från sina datorer. Men det är ett brett uppdrag som vi måste ta tag i, för annars kommer det här bli... Vi ser redan nu hur den psykiska ohälsan breder ut sig bland ungdomar, och det kommer inte att bli bättre i framtiden. Tack, Azadeh Rojhan Gustafsson. Tack så mycket. Kopplingen mellan fysisk rörelse och skola överhuvudtaget är ju något som diskuteras ständigt. Sen hur det skulle kunna, att det skulle läggas något tydliga förslag här och nu från Socialdemokraternas sida, det är inte aktuellt och det har inte diskuterats. Men som sagt, det är ju ett pågående samtalsämne, för det är ju såklart att även vi vet ju hur stor betydelse det har för ungas och barn och ungas hälsa. Sen kopplat till psykisk ohälsa, det har ju varit en fråga som har varit väldigt prioriterad för regeringen under ett antal år nu, att lyfta det som en av våra främsta folkhälsoproblem idag. Kopplingen då till rörelse och kopplingen till att vara mer i utemiljöer, det är ju en väldigt intressant medskick, och det är klart att det säkert har tittats på, men jag känner inte till att det ska vidtagas några särskilda åtgärder kring det eller att det finns några särskilda förslag kring det. Men det är någonting vi absolut har med oss och ser hur man kan kanske tydliggöra den delen i de fortsatta diskussionerna kring hur vi måste möta just problematiken kring psykisk ohälsa. Tack. Tack. Kristin Ölander, varsågod. När jag frågar om kontakter med skolpolitiker, så har vi också haft en ganska naturlig diskussion kring de här frågorna. Under ganska lång tid så har den här diskussionen om fysisk rörelse i skolan handlat om mer idrottstimmar. Men jag upplever att det har förändrats lite grann under senare tiden. Dels därför att det är inte alldeles enkelt att utöka antalet idrottstimmar i skolan. Det krävs ju idrottslärare, det krävs också ibland lokaler och sånt där för att göra detta. Och då är min bild att diskussionen något har förändrats, så att man kan använda fysisk aktivitet också på andra delar av skoldagen, inte bara under idrottsämnet. Och då leder tanken vidare till allt ifrån vägen till skolan till hur skolgården är utformad och sånt där, för att också vägen dit och skolgården ska uppmuntra till rörlighet. Och när man väl har kommit dit, så är det förhoppningsvis också så att det får följdkonsekvenser för andra saker, att det blir lättare också att röra sig utanför skolan, och att man kan också engagera sig antingen i friluftslivet eller i idrottsverksamheten. Så att under de senaste åren så har vår diskussion kring de här frågorna utvecklats ganska rejält och blivit något moderna, för att vilja känna. Jag kan också berätta att kulturutskottet tillsammans med socialutskottet, som ansvarar i högre grad för det här med psykisk ohälsa, anordnade ett liknande seminarium för något år sedan. Och vi är också ansvariga för ungdomspolitiken i kulturutskottet. Så att det var ett sådant samarbete tillsammans med socialutskottet för att borra lite extra just i ungdomars psykisk ohälsa. Precis innan pandemin hade vi ett sådant seminarium. Så det är en fråga som ligger oss varmt om hjärtat. Jag ser ingen mer som begär ordet just nu. Är det så att vi kanske har kommit till frågestundens slut och att vi ska avsluta? Behöver jag gå till talarstolen? Nej, det går bra så här. Cassandra, ja, men varsågod, Cassandra. Tack. Jag kanske inte syntes så väl när jag vinkade förut.
Jag tänkte också bara kommentera lite från Sverigedemokraternas sida, och vi har ju under många år drivit frågan om att återinföra de reglerade friluftsdagarna i skolan som togs bort under 90-talet, vilket vi anser är jätteviktigt. Och ett annat exempel på satsningar som vi tror skulle vara verkningsfulla, det är socialavgiftslagens halva basbeloppsregel som Riksidrottsförbundet idag omfattas av, men inte Svenskt Friluftsliv, vilket vi tycker är orimligt. Och jag kan då bara förklara vad det innebär. Och innebörden är ju då att en ersättning till en idrottsutövare är avgiftsfri om ersättningen från föreningen inte överstigit ett halvt prisbasbelopp på ett år. Och det som sagt så är ju Riksidrottsförbundet som omfattas av det, men inte Svenskt Friluftsliv. Och vi tycker att båda två fyller en viktig funktion i arbetet med en ökad folkhälsa. Så, några exempel. Tack. Vad bra att du påminner om den där motionen, behandlade vi ju. Kristdemokraterna och Vänsterpartiet hade ju också samma yrkande i år. Så vi var nära att få igenom det. Vi får se. Nu ska vi se. Varsågod. Tack, Annette, Hälsofrämjandet här igen. Nej, men jag tänker att ni har ju konstaterat här idag att det saknas ett tydligt uppdrag för Skolverket i den här frågan. Och jag tänker att den blir ju väldigt avgörande nu när vi pratar skola. Och väldigt många har ju berört skola. Så jag tänker att det är inte en fråga från min sida, utan det är ett medskick. Att det här måste ju, anser regeringen och alla vi andra att det här är en viktig fråga, då måste det tydliggöras. För det är otroligt mycket som tydliggörs i skolan idag som är viktigt. Oerhört mycket. Och det är ju inomhusaktiviteter till största delen. Och det pratas om appar och sådana saker. Men ska vi nå barnen, så det är det här lilla. Vi börjar med de små barnen, vi pratar idrottslärarna, jag är sån själv. Är schemat späckat, det är många barn att ta hand om. Det handlar om säkerhet, rutiner, klädsel, alltså resurser. Det handlar om sådana saker, och då krävs det ett uppdrag så att kommunerna tar det här på allvar när det gäller skolan. Det kommer inte hända annars. Det är så enkelt. Man är tre vuxna på 23 treåringar. Hur ska man kunna gå ut i skogen? Om det dessutom krävs att de ska jobba med sina plattor, för att det är det som är det nya och viktiga, att vi ska bli digitalt kompetenta. Det äter upp mycket tid. Tack. Tack för det medskicket. Och stort tack till alla gäster som har kommit idag. Särskilt tack till er som har talat och delat med er av er kunskap och era reflektioner kring den här uppföljningsrapporten. Och vi vill också förstås ifrån utskottet än en gång rikta ett stort tack till de tjänstemän på de olika kanslierna som har jobbat för att ta fram den här värdefulla utvärderingen som vi alla kommer att kunna jobba vidare med på olika sätt utifrån våra olika uppdrag framöver. Och vi hoppas ju verkligen att vårt arbete kommer att leda till ökat fokus från regeringen och myndigheterna på friluftslivspolitiken, och att det i förlängningen då skapar bättre möjligheter för fler att ta del av vår fantastiska natur och allemansrätten som vi har pratat om här idag. Och att fler ska kunna få möjlighet att vistas ute i skog och mark och på vatten framöver. Så stort tack för den här dagen. Det var ju ledig förra veckan.